Ja. Nej, jag tänkte på det där talas om kärlek och sånt där. Det där att få vara ensam i livet. Min syster till exempel, hon var ensam i hela livet. Hon fick aldrig liksom känna av det här med kärleken, och det blir man ju gärna lite bitter av. Så kommer jag ner en morgon, då sitter hon vid köksbordet med en tidning, och så läser hon och så lägger hon den ifrån sig och så brister hon ut i gråt. Så säger, vad är det? Så säger hon så här, det finns inga rättvisa. Det finns inga rättvisa här i världen. Så tar hon upp tidningen och så börjar läsa innantill så här. Här står det att fru Olsson efterlämnar idag sin tredje make. Han ska kremeras på torsdag. Det är inga rättvisa i världen. En del ser aldrig röken utav en kar, och en del har så gott om dem som vi kan elda med.